Hej och hjärtligt välkommen till En plats under solen. Jag heter Tatiana Henriksson och många av er känner till mig ganska väl. Men ni som inte känner mig, så bor jag i Skellefteå, en bit utanför Skellefteå, en liten by som heter Örviken. Och här odlar jag, odlar på lite annorlunda sätt än vanligt Svensson. Jo, vad som händer hos mig, det händer ganska många saker här. Hemma hos mig. Ska vi se, då ska jag ändra bild. Och det är byggställningar ni kanske har sett på YouTube. Jag hade lagt ut videon. De håller på och lägger på nu tak på mitt hus. Jättekul. De skulle ha börjat skruva fast plåten imorgon, men det ser ut att det ska spöregna. Så det blir ingenting, så jag kommer att vänta dem på torsdag. I söndags håller jag på och målade vindskivorna. De var gröna. En del de hade bytt. Man ser ju där. Fortfarande grönt. Så det var ju kul. Innan de hade skruvat fast stup, eller vad heter, regnrännorna. Men nu, vet vad jag har fått nu? På två stället av huset. Nu ska jag ha en sån här utkastare av vatten och det är super, super bra. Så jag kommer att skaffa fler såna där tunnor. Den har jag köpt på Clas Ohlson. Minns inte pris, men inte så värst. Dyrt, 200 liter. Så den kommer jag att ha framöver och få in regnvatten. Det blir super. Den är inte riktigt klar än. Men de får fixa till här imorgon. Och så ska jag ha en på andra sidan där borta, bak i garaget. För att där har jag också lite odlingar med hallon och annat. Så det behöver jag vatten. Lika med. Planer framöver, det blir, jag hade tänkt att det ska bli, men jag tror inte att det jag hinner. Jag kommer att flytta den där blomrabatten som ligger under taket, som ni ser, där är ju taket. Det kommer aldrig regn. Hej! Hej allihop! Hej Emily! Det var länge sedan vi har pratat så vidt, men jag läser alla dina meddelanden. Jättekul att följa dig och din odling. Jo, den här kommer jag flytta ut. Jag vill inte ha den under taket, för att när det regnar då kom det ingen vatten och då behöver det extra bevattningssystem för dem. Så de ska flyttas ut någon gång, vet inte när. Lite grann kanske börja i höst och bli fortsättning på våren. Det är ganska mycket att ta hand om och flytta ut, plantera om alla plantor som jag har här. Och sen efter jag hade flyttat ut, så förhoppningsvis kommer min bror nästa sommar, så ska jag bygga ut altan hit så vi kan ha, ja, lite som jag har nu. Jag hade satt pallkragar, så jag har lite odlingar av tomater och sånt som klarar sig ute utan att behöva vara i växthuset. Men som sagt, allt börjar blomma av, börjar vissna, börjar gulna. Pelargoner ser inte så vackra just nu. Det regnade. Det spöregnade i några dagar. Så de ska klippas, tas ut från de där stora krukorna. Planteras om till de mindre och sättas snart framöver i garaget. Morbacka här, fortsättningen. Just det här skulle jag visa. En ganska roligt grej jag hade provat. Testa så skilja och dill. Den är självbevattningskrukor, men det är olika storlek. Den är ju mindre godislåda och här är större. Och titta, jag förstår inte. Det kom nästan ingen dill här, men här är jättefin och frödig. Och samma med persilja. I den mindre, ganska lite persilja som kom upp. Och här är väldigt fint. Så den kommer jag sen till höst innan det blir för kallt. Och sen ska jag ta in den och ha dem i hyllorna. Lite annat, just det, den där
citron-timjan, alltså den är så, det luktar så himla gott. Så ja, jag har inte faktiskt använt den i matlagning än, men jag ska göra lax i ugnen idag, så den, jag vet inte om jag ska prova och ta lite grann och lägga på en bit i alla fall. Citron och peppar brukar jag sätta på laxen i vanliga fall. Ja, så att i år har jag lite ofint i trädgården, tyvärr. Men för någon vecka sedan, jag hade besökt från en rikskänd trädgårdstidning. Jag ska inte säga namnet än, för att artikel kommer, som hon sa, efter nyår. Slutet på januari. De kommer att skriva ganska stor artikel om mig, om min odling och framförallt hur jag såg frön i snäckor. Hon tyckte att det var ju väldigt intressant och lite annorlunda sätt. Växthuset, som sagt, jag bytte skivorna i den. Och så jag hade bara några tomater som växer här. Min favorit, hjärta av ashabat. Några har jag redan plockat, men de är så himla fina, ja. Och jättestora. Ni ser där. Men de har inte börjat mogna. Jag kommer att ta hit några äpple som hade ramlat från trädet. Lägga hit i botten. Så de ska sprida ut etyl. Gas som gör så att tomaterna börjar mogna. De hade gjort sitt gold nugget. Alltså de är jättegoda tomater. Lite misslyckande projekt med aubergine eller äggplanta. Det har inte blivit så bra. Några paprikor börjar mogna. Ska plocka. Lite padron chili. Inga gurkor. Vad är det här? Åh gud. Jag kommer på. Men det var också misslyckade projekt. Jag kommer inte så de fler. Tisales är inte så värst fina i år. Men de kommer. Så att just det här har jag balja. Med bokashi gjort som jag börjar göra. Och det här har jag fyllt på igår och tömde i säcken. Jord som är färdig. Den ska stå här över vinter och den ska jag använda nästa år till mina hinkar. Så jag kommer att göra ny jord. Sätta över eller i säckarna eller i tomma hinkar. Så att det är färdigt till nästa år. Då väntar det på mig rödbetor. Jag ska göra inlagda rödbetor som jag gjort förra året. Tyckte det var jättegott. Både jag och mina barn och mina bekanta. Här är sån där typ Västerås gurka, profi. Den ska jag plocka. Ska se om de har vuxit till. Jag ska göra där. Jag gillar sån där saltgurka. Och inlagd gurka ska jag göra. Zucchini som jag är väldigt missnöjd. En ny sort, hybrid. Minns inte vad den heter. Men de skulle vara gula. Men andra planta, den är inte gul. Tyckte inte att de var goda. Mycket i mitten. Vi fick ju skära bort för att äta. Alltså de där kärnorna. Kärnhuset var ganska stort. Det är ingen hit. Jag kommer återgå till diamant som jag haft nu i flera år. Jag tycker det är perfekta. Ny planteringssamlingslåda för mattavfall och mest trädgårdsavfall som ska byggas på. Här är lite, vad heter de där? Svartrot. De ska jag riva bort. Jag har plockat frön som jag ska använda nästa år och plantera. Då ska vi se, vad har vi mer? Just det, jag har ju köpt idag mikrofon, speciell mikrofon till min mobil.
Och jag undrar, ni får gärna skriva att jag hörs bra. Eller nu när jag är ute, om det blåser för mycket in i micken, då måste jag hitta på bättre skyddet. Fast i och för sig, jag kan lyssna på det själv senare. Men skriv gärna om ni hör bra eller hör dåligt. Det skulle vara bra att veta. Nästa mitt projekt kanske till ikväll är, vi får se hur mycket jag hinner, fixa till jordgubbsland. Som ni ser, det är mycket revor, allt ska bort. Jag kommer att behålla. Men du är jättebra, Emily, att jag hörs bra. Jo, de där jordgubbsplantorna jag kommer att behålla ett år till. Den där första och de två andra två år till. Sen ska jag byta så att alla revorna ska jag klippa bort och kasta. Jag kommer att klippa bort det mesta av bladen, det brukar jag göra. Lämna lite grann över vinter. För jag tycker det är så jobbigt nästa på våren, ja, klippa bort. Sen man ser ju de där bladen. Då ser de att de är skadade och då kan ju, det är någon sjukdom, jag kommer inte ihåg vad den heter på svenska. De kan ju skada hela plantan så att de ska bort och slängas, inte läggas på kompost, brännas eller på något sätt. Så den här är inte bra. De där plantorna, det är en annan sort, de var inte bra, jag tyckte inte. Bären var stora och de var röda från början men väldigt gröna i spetsen eller i botten. Så nej, jag tyckte inte om. Jag sådde dem från frön. Förmodligen det är någon sorts hybrid som blev inte det man hade tänkt sig. Så den ska jag fixa till. Det borta ska också ordnas, klippas bort, lipsticka och så ska jag göra saft av den gamla rabarber i saftmajen. Och så kommer jag att låna imorgon, vad heter den, svamptork. Och så som ni ser, äppelträd. Det är ganska många äpple på ena av mina träden, äppelträd, som jag ska torka. Tidigare året jag gjorde också saft i saftmaja. Men jag kände att jag orkar inte, jag hinner inte. Men jag vill ha äpplena till vinter för att jag kokar saft till ja, sån där fruktdricka eller vad jag ska kalla den. Så jag smultron, ja, jordgubbarna i alla fall. Men i alla fall, då ska jag prova att torka dem imorgon. Jag hade läst på, jag har aldrig gjort det. Jag har läst på att man ska torka dem i 5-6 timmar, men jag vet inte om det är olika modeller på de där torkmaskinerna. Så får vi se hur det blir. Jättemånga äpple. Och dessutom, det är på vissa grenar, de är så många så, som ni ser. En del hade gått av. Och förresten, jag tror jag hade visat förra gången min körsbärsträd. Den blev ju helt och hållet, alltså misshandlat och ja, det gick ju sönder flera grenar. Så vi får se om den lever till nästa år. Annars är det som vanligt. Jobba, slita och ja, jag kommer och sätta på kvällarna och spela in några nya video. Det hade jag varit dåligt med. Det var, jag hade inte tid helt enkelt. Jag har inte varit hemma så mycket. Jag var hemma hos min kille och sen är det nu höst. Vi är ute i skogarna och plockar svamp, gula kantareller. Snart blir det dags för trattkantareller. Äppelträd, det är rysk sort som heter Bargovska, tror jag. De är faktiskt inte så värst goda. De påminner väldigt mycket om Transparent Blanche som jag hade borta och som har inte en enda äpple i år. Förra året det var så många så där också grenarna höll på att gå av. Men den där träden
eller äpplena, de är ganska små. Och ja, det går inte att förvara dem för länge, de blir gula ganska fort. Så misslyckades jag med det. Jag skulle vilja ha lite annorlunda sort som är lite fastare och som man kan ha lite längre in mot hösten att förvara hemma. Men vi får se. Här ska jag också plocka det frön från koriander till nästa år. Lite persilja som är kvar. Malabarspinat helt misslyckat i år på grund av torka. Just det här är en till video jag kommer att spela in snart. Det här är en sallad. American browser eller någonting. Jag minns inte riktigt. Men nu, som ni ser, nu börjar det komma som en dun på dem. Det betyder att de är färdiga. De är färdiga att plockas. Men det är bara på ena som de kommer. Om några dagar, jag tror det blir fler som kommer att bli sådär. Så då kommer jag spela in video hur man kan plocka frön från salladsplantorna. De där är sådda i mars. Jag har haft dem i växthuset och började äta dem ganska tidigt. Så de har jag haft kvar här ute bara för att plocka lite frön. Ja, lite för skojs skull och spela in video framförallt för att berätta till er att ja, man kan ju faktiskt köpa frön en gång och försörja sig efteråt i många år genom att plocka in på hösten till nästa år. Här tyckte jag om första gången jag hade sått romansallad. Nu har den börjat gå i blom, jag vet inte. Vi ska se om jag kommer att få frön från den. Om jag hinner att få. Annars, den var väldigt god, tyckte om jag. Och mina familjemedlemmar, vi åt väldigt mycket. Men, som ni ser, när den börjar gå i blom, då blir den inte lika god. Så nästa år, jag kommer att så den igen. Men, jag ska så den med kanske 2 veckors mellanrum. Så att jag har dem. När de där blir så där ofina och går i blom, de river jag bort. Och de som är 2 veckor senare eller äldre, att de ska stå bredvid och då fortsätter jag plocka blad från dem. Det här är vitlöken Alexandra. Det är ett gigantisk rysk vitlök som jag fick köpa små bulber, alltså sådana där blommor. De var pytte små. Nu är det andra året de växer. Så nu är det dags. Man ser ju de börjar bli gula på topparna. Så då är det dags att riva upp dem. Jag tror jag ska gå och hämta något. Min favoritverktyg. Här är den. Det var en sån där en kratta eller jag vet inte, rensa som hade lossnat här i mitten 2 taggar till. Den var ju sådär 3 taggat. Och nu, sen var det många år jag haft att vända den. Handtaget gick av, så fick jag även en kompis. Han svetsade på ny handtag, så det här, den är suveränt. Jo, då ska vi prova gräva upp den där. Det ska vara såla i år också, så jag kommer att förvara den till nästa år och förhoppningsvis de blir lite stora. Inte så stora tyvärr. Så det tar jag upp till 4 år för att få fina vitlöksplantor eller vitlökshuvud att äta. Från de där små blommande, du vet, som ni kommer upp. Men, han som väntar på något väntar alltid för länge. Det här är en speciell sort som är väldigt dyrt. Och ganska svårt att få tag att köpa. Alexandra, som många av er kanske känner till. Så de ska jag plocka och hänga upp och torka.
Ja, så här ser det ut idag. Återkomma och gå ta hand om lite trädgården. Och jag hoppas att vi ses. Vi ses flera gånger framöver. För att nu hade jag tänkt, just det, jag ska visa till en grej. Jag hade tänkt satsa på att filma mer. Berätta mer om min odling, hur jag gör och så vidare. Små knep, små recept på olika saker som jag tillagar. Och ja, om ni är intresserade så titta gärna på min kanal En plats under solen på YouTube och här på Facebooken. Här är en till grej. Då ska vi se här. Jag var och handlade mat förra vecka. Nej, det går inte att se. Alltså, jag köpte en mini-ros. Det går inte riktigt att visa. Alltså, den är klar orange färg. Den är så vackert så jag kunde inte låta bli. Jag köpte den. Och sen en till ros jag köpte i Ryssland. Som var... Den är nästan blommat av. Den är helt underbart färg. Det ser ut som polkagris. Den är hallonröd med vita sträckar i mitten. Så den är första året och jag fick ju en blomma i alla fall. Så jag hoppas att den övervintrar och så får jag stora och vackra blommor nästa år. Ja, jag kommer att livea mer. Jag ska försöka. På kvällarna. Berätta lite om allt annat som man kanske ska. Ja, mina verktyg, mina vattenkannor, mina vatten saker, alltså något enkelt som man behöver inte köpa eller tänka. Det som de journalisterna var, alltså de var ju fascinerande vilka roliga saker jag använder för att ja, driva upp plantorna. Så dem, plantera om dem. Alltså de sa att nej, men du behöver ingen butik egentligen. Och det är så kul att man kan ju faktiskt hitta på. Man behöver inte ha så stora ytor, så dyra saker. Det räcker med en liten balkong. Man kan odla små saker. Egna kryddor. Dill, persilja. Har ni sett min basilika? Det måste jag visa. Sista bilden, sen går jag i, byter om och jobbar lite för att det kommer imorgon att spöregna här. Kommer ni ihåg? Jag tror jag början på sommaren jag visade mina basilikor. Så här är de stora och fina. Nu ska jag ta in dem och plocka, riva av bladen och torka inför vinter. Får skicka till min son till Uppsala. Och det här har jag fått av min chef. Jättefina palettblad. Men de kommer inte in i huset. De brukar alltid få hyra här ute. Men de var väldigt vackra hela sommaren. Fast det var ju snöstort här. Och gastande sol. Så! Jag lever. Jag finns till. Problemet var bara med lite tid. Ja, jag vet inte. Jag var trött. Jag orkade inte. Som jag sa också till min journalist att jag hade sabbatsår i år. Det har hänt mycket med huset och man hade tappat gnista på något sätt. Jag vet inte. Men nu, jag hade ändrat min plan. Det blir, jag kommer odla bara för mig själv. Jag ska inte odla 100 sorters tomater för att sälja dem. Nej, slut på det här. Leva för mig själv, för er, berätta åt er hur och var och när. Så jag tycker det är kul att vara med er. Kul att ni skriver, kul att när ni frågar. Och ja, välkommen åter och lycka till med höstskörd. Hej då!